Jag älskar kartor. Sitter man och tittar på satellitbilder och funderar och så ser man ju den här, alltså den här Vistasdalgången ser man ju som en, liksom en grön åder som skär genom de höga bergsmassiven och glaciärerna och så här. Och zoomar man in där lite extra på älven och så ser man den här turkosartad älv som flyter igenom och känner, det känns ju helt oemotståndligt. Så jag har haft span på den här älven ganska länge då. Det blev ju tåg och buss och sen helikopter från Nikkaluokta. Vi diskuterade ju även att vandra in, men det, vi hade inte riktigt dagarna för att göra det. Då är det 4 mils vandring först. Och det hann vi inte med riktigt. Vi blev nedsläppta med helikoptern på en äng ungefär 5 kilometer ovanför Vistas stugan. Härligt att se dalen slingra sig ner. Superfina bergstoppar. Jättefint. Det hade precis regnat så det var lite fuktigt, men vi slapp väsentligen regn. Man var en grön dalgång men ändå omgiven av höga berg med snö och man såg glaciärer och man tappar nästan andan. Så vackert var det. Vi tre som paddlar här idag då, det är ju jag då, Arvid Bååth, och sen är det min bror Adam Andersson. Så är det Jakob Kastrup Hagensen. Och vi har ju känt varandra några år och kört en del paddlingar ihop och så. Arvid? Ja. Ölen ligger där nere i kanten. Jag gissar att den snart har eldens temperatur. Ja, kanske så. Vi har delat på våra middagar. Det har blivit allt från italienskt till indiskt. Vi har 2 trangiakök med oss. Det bygger ju på att vi har tagit helikopter upp. Inte behövt släpa så mycket. Men det var ju första gången jag körde packraft. Vi körde ju en 2-mans-raft här. Vi har ju väldigt mycket plats inuti våra packrafts. Vi har aldrig haft mycket plats i våra kajaker innan. Och den var ju otroligt stabil. Jag tycker det är fantastiskt där man packar in i flytenheten också så att tyngdpunkten blir så låg då. Men jag tycker ju om kanadensarpaddling också, så det kände att det var länge sedan jag höll i en paddel som är mer kanadensarstuket. Jag har varit så van med min kajakpaddel. Man fick ju känslan lite mer av en, speciellt med 2-mans då, att man paddlar gummibåtar i forspaddling då. Med det här vattnet som vi hade nu så skulle man nog inte paddlat högre upp i alla fall. Det var ju rätt så grunt i början. Älven var ju inte så stor. Så det blev ju att vi fick kliva ut lite och dra lite och sådär. Det var lite grunt på sina ställen. Tidigare i juli så kanske man skulle kunna starta ännu högre upp. Vi hade ju en superfin paddeldag i början där. Ibland smala fina rännor liksom där man kunde köra och det verkligen gick jättebra att paddla. Det var också en del partier med så här fantastiskt härligt meandrande även längst upp där. Då var det ju framförallt en naturupplevelse med dalen och alla ängar. Det är ju blandat av ängsmark och gles fjällbjörk skog med mäktiga berg på sidan. Forsmässigt kanske det inte var en jättestor behållning första dagen, men oerhört härlig natur.
Vi har båda paddlat en hel del som barn med kanadensare, med våra föräldrar. Så låg man och sov på klippor och sådär och övernattade ute på västkusten. Vi har ett foto faktiskt som hamnade på framsidan av en tidning. Då satt jag längst fram och tittade upp. Jag är nog ett där, det var tidigt. Det började nog med faktiskt när jag var liten så tittade jag på Bröderna Dahl och deras utforskande kring Oslo där, den här hemliga floden där, och kände att man, jag vill utforska mina egna floder. Till 1992, då paddlade vi Ätran, då letade vi efter någon å som inte låg allt för långt från Göteborg och så paddlade vi där. 1994 så paddlade vi Nissan, vi missade några VM-matcher där. År 97 så paddlade vi första Norrlandsälven och Kalixälven. Och sen har det rullat på med olika. Paddlade i Chaunia med min bror Arvid 2003. Tyckte jag var fantastiskt roligt. Sen det var ju väldigt långt uppehåll får man väl säga. Så vi började kanske någon gång 2016 igen. Det har inte varit speciellt mycket mygg, men det är väl så när man är så nära fjällvärlden och man är ganska högt upp att det blir mindre mygg jämfört med de andra älvar jag har paddlat som ligger lite mer i skogslandskapet då. Natt nummer två, men då hade vi ju en tältplats som låg också med omgiven av bergsmassiv och man såg in i en härlig grön dal och man kunde se glaciärer. Det var väldigt lätt att hitta tältplats. Andra paddeldagen där så hade vi ett lyft förbi ett långt forsparti. Det var ju otroligt vacker fors, men det var ju snudd på fall liksom. Det var inte paddelbart i närheten för oss. Så vi började dagen där efter frukost där med att bära de här 600 meter förbi den här forsen då. Jag har börjat paddla en del de senaste 3 åren. Och sen förra sommaren så gick jag grundkurs i forskarjakt paddling. Tyckte jag var väldigt roligt, så det kommer jag nog fortsätta med. Jag tycker att paddla i forsar kanske den allra största behållningen av paddlingen. Dagen efter det här så paddlade vi inte så långt, utan det var ju mycket forspaddling. Och mycket, mycket rekande, och vi fick bana på forsarna och det var rätt så stora forsar och en del tricks. Vi diskuterade mycket olika vägar och hur man skulle ta sig och man inte skulle fastna på och sådär. Så vi gick rätt mycket. En längre sträcka som fick planera lite noggrannare. Fick bedöma risknivån, om vi ville ta den eller inte. Men den kändes väldigt rolig att paddla och det gick väldigt bra. Det man fick ju spana rätt mycket från älven här för att se att ja, där ser vi någon skorsten mellan björkarna. Hade man inte vetat att den fanns här någonstans så hade man ju inte sett den. Det här är ju Lisas stuga som byggdes i början av 30-talet av någon som heter Lisa Sättelund som bodde här flera gånger per år under en stor del av sitt liv. Hon har inte själv varit här sen 50-talet, men hennes saker finns kvar. Den är restaurerad en gång, men väsentligen är det hennes gamla vaxduk som ligger på både köksbord och köksbänk. Ja, det är en häftig känsla att komma till stugan. Den är väldigt liten, men vacker.
vill säga, du såg också den här vita älgen, va? Nej. Nej. Vi skulle åka på någon, vi var på någon sån här släktmiddag, så står det en sån här vit älg, helt fräckt faktiskt. Och så pratade vi om den, de som bodde i trakterna, de kände till den och de visste att det fanns en sån. Fräckt. Det drog ju in regn, så vi märkte att ja, men det kunde nog vara ett bra ställe att slå läge på Lisas stuga. För då kan vi ju laga vår kvällsmat och laga vår frukost inne i stugan. Och det var inte så tungt regn, men det småregnade hela kvällen. Idag hade prognosen sagt att det skulle vara finare väder, så tänker vi, då har vi en längre paddeldag idag. Planen idag är att paddla hela vägen till Nikkaluokta. Jag gissar att det är ungefär 2 mil. Första milen tror vi kommer gå väldigt fort. För det strömmar på i en härlig fart där nere. Till Lisas stuga så kan man ta sig med motorbåt. Så att vi kommer inte behöva reka eller några forsar. Sen blir det lite mer selartat i det där deltalandskapet då. Paddling på lugnt flytande vatten. Jag har kört många älvar här uppe i Norrland och även många, jättemånga åar nere i söder. Och jag måste ju säga att det här är det vackraste jag har paddlat. Det har varit oslagbart. Jag är lite kär i det här klara vattnet och turkosartade färgen också. Det är magiskt att paddla i det. Det är en kombination av att det är både vildmark och att det finns forsinslag. Och att umgås och vara tillsammans ute. Det är det som ger mig den största behållningen här. Jättebra service, det såg väldigt fint ut. Och det har också varit rätt så mycket paddling. Vi har ju haft en del rek och något lyft och så, men jag tycker det har varit väldigt mycket fin paddling. Älvar är bra på sina olika sätt, men jag tycker det här är den vackraste älven jag har paddlat.